Jaha, ja, så är det dags för ett nytt avsnitt av Björns liv. Sitter i bilen, har varit på TV4 här med mina studenter i kursen som jag jobbar med. Och döm om min förvåning, men när jag vaknade i morse så såg det ut så här ute. Igår var det grönt och i lördags spelade jag golf. Jag tror inte så mycket på golf i helgen som kommer, men man vet ju aldrig. Det har ju skett under förr. Om ni kollar till vänster har vi Humlegården till exempel, som ser rätt så snöigt ut idag. Ja, nu måste jag koncentrera mig. Hej då!